Dels försöker saker att det kommer ljud och de fyller in texten med ljud och andra sådana grejer. Medan rappare, de sitter och sjunger om deras verklighet, hur de ser det och hur de har det. Jag hängde inte med där, men vi säger Ni att jag kan joina Berga. förstår. Okej. Jag har sagt, det var nu tredje gången jag sa det. Okej. Victor's server. Logging in. Även ifall det stod att man inte kunde reacha servern. Okej, och jag spawnades precis utanför, vilket betyder att Victor kommer få all loot som man får i början. För lite loot finns det nog i början. Yay, alltså, jag är survival! Här. Fallout! Alltså, där är du. Så du var inte inne. Knas. Nej, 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 jag vill inte ha igång den. Bowl 89. Så. Ah. Yay, jag kom in. Då kan jag plocka looten. Hahaha. Egentligen här innan man ska börja nämligen. Får jag snabbt springa omkring och hämta loot. Fan, där var det. Ja, ah, skit i det. Vad gör ni? Det där är inte mig så. Vad kul. Creeper! Creeper, släpp ut mig, släpp ut mig! Axel, för ja. Armico, de är tre killar som är typ så tajta med varandra som om de bor i syskon. Får man ta allt eller? Ja, du får ta exakt vad du vill. Vänta, jag ska också vara med. Du kan till och med plocka upp grejer som... Vad fan, vad gör den här sista musikten? Ska... Alltså, får man få slå sönder saker va? Ja, du får slå sönder saker. Det finns till och med hemligheter lite grann här och där, så det är bara att slå på. Hallå, varför spanar jag mitt ute i ödemarken? För det är det du ska vara, detta är en Fallout-karta. Vad fan gör en spindel inne hos mig? Och vad gör den? Alltså du, var är ni någonstans? Vi är inne i grottan som är nedanför dig. Skeleton! Där! Jag hittade bara en hade mina idéer som är nere. Nej fan, alltså jag är creative mode igen. Game mode, Axel fan, noll. Så. Nu så är jag vanligt mode igen. Så, nu så... Nej, ni får TP till... för att jag hittar så här grottsystem och sånt shit. Vänta, jag kommer till dig. Åh, fan alltså. Där finns någon byggnad där borta. Jag drar dit bort. Ja, då vet jag var du är på ett ungefär, Carl. Vänta lite. Stå still. Jag ska bara öppna dörren här. Alltså, jag är ute på Obsidianväg. Ja. Det är det du ska vara. Ja, men jag vet inte vilken väg jag ska ta för att komma till er. Stå still. Oh. Där har vi Blackie. Rasmus. Blackie, häng med mig. Vi två. Ja. Här är jag också. Här nere fanns det loot. Det var här nere man började typ hela mappen. Vault 89. Men ifall Carl och Blackie ska springa iväg för sig själva, ska då Ture och jag springa iväg för oss själva? Så överlever Nej, vi två team. Jag tycker att vi kör upp och sen springer vi runt och gör... Okej. Okay. Sista tum. Ni får alla komma upp hit och introducera er, för jag filmar. Okej. Så Carl, du har nyss gjort bort dig inför hundratals utav människor! Ja. Okej, jag kommer upp. Ni får komma upp hit och introducera er, och nu så håller det på att bli natt. Dörren är stängd! Ja, men öppna dörren då. Det ska gå på spaken där. Går inte. Okej då, jag öppnar. Nej, nu öppnar jag. Vem var det som inte kunde öppna, va? Ja, men jag tror att Levern behövde vault codes också. Hey, hey, hey. Jag tog en lite snabbare. Vad fan är ni? Vi är utanför. Jag har tappat bort mig igen. Ach. Nej, här är nej, vad vänta. Ja, nej, va? Där har vi Ture i alla fall. Hallå, jag är Ture. Du är Ture, jag ser dig ungefär. Ja, jag här ser är ni. Här. Hej Ture. Och du ser ut som stormtrooper från någonting. Men kom ut hit. Okay. Och detta är Black. Aj! Huh? You're messing with me, huh? You're messing with me? I got a lead pipe. Åh. Jag kommer att slå mig då. Nej, det tänker jag inte. Fegis. Smank your ass. Okej, allesammans. Ah, fan, det blir natt ute. Släpp in mig! Tack! Oh, fan, kommer jag in här? Jag ska nog skaffa mig en säng också innan jag sticker ut, för jag såg att det var en massa wool och sånt shit här. Ja, det var Hjälp! Kan inte... Vad gör jag nu? Vad är det? Händer något speciellt där uppe nu? Nej. Får jag gå på en pressure plate här nära någonstans? Jag vet inte vad jag är. Oh. Jag vet inte heller vad det är. Jag håller på att skaffa mig wool till att göra en säng. Jag kan nog behöva en crafting bench också. Nu har jag lite redstone här nära som min. Va fan? Redstone? Var är du någonstans? Jag vet inte. Jag är mest nu den här redstone. Jag skiter i var den går. Den mina.
Jaha, det är nog det systemet för... Vad fan håller jag på att placera massa wool överallt för? Hata. För att du vill. Ja, just systemet det. Var. Nej. Nej, jag stannar alltså, i alla fall inne under natten. Varför är det kista och sånt skit? Och det är loot. Ja, mycket loot, inte ett skit. Den här typ story inspirerad från det riktiga Fallout eller vad man ska säga, så att allting du gör hejsan, här det har typ hänt i Fallout eller någonting sånt. Jag vet inte, jag har inte spelat Fallout-spelen. Men jag ska spela Fallout-spelen. Det är därför jag frågar ifall vilket av dem jag ska skaffa mig. Ja, det var Karl, jag tänkte döda den som var där, men det var Kalle. Alltså, du kan få lite dirt om du vill. Nej, tack. Du, det eller... finns gott om dirt, Karl, så ta det lugnt. Alla kommer få sin dirt. Ja, vi håller på att gräva ut och ställa här eftersom det fanns ett dirt hål i väggen. Oh. Ni vet, ni får ta vad som helst. Ja. Ja, men kan jag ha någon här lite mat som jag kan få? Lite mat? Nej, tyvärr. Too bad, I don't get any. Vi spawnades typ utan mat. Vem är det som har förstört huset? Någon... Okej, okay, nu drar jag. Eller är det dag ute? Jag ska kolla. Är det dag? Jag kan vara scout. Yay, Carl är våran scout. Åh, jag ser ett stort hål. Det ser ut som att det är massa lava där nere. Vad säger som att du, Carl, våran scout, hoppar ner dit och dör och så får vi se vad du säger. Nej, jag vet, det var otrevligt. Eller så bygger oss ner så vi är ett lag, liksom. Det var inte det jag syftade på, men skitsamma. Vad fan kastar jag ut min crafting match? Gör inte min crafting match! Mamma. Alltså, jag har tre stycken. Inga monster. Killa, killa. Oh. Det är natt ute och det är monster här och där. Ja, men då stannar vi inne och gör oss ett par sängar, tycker jag. Jag kan göra två sängar. Så ifall någon behöver säng så är det bara att ropa till. Själv kan jag göra... Vad gör han? Rasmus. Jag kan göra en säng. Ni får ringa upp er själv. Ni får ringa upp själva. Det är någon som ringer. Fan alltså. Nu så la de ner hela. Får se, jag får ta och ringa upp dem. Fan. Jaha, det är bara Rasmus. Goddammit. Hej. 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 Axel, kan jag få mina två stycken tanks igen? Jag ska hålla på just nu, det är grymt attackerad av mobs. Ja, jag har tyvärr ingen mer wool. Okej, du kan få dem här och så... Fan, jag det kan... får de mig, det får varsågod. Så ska jag göra säng till dig, okej. Okay. Får se här, jag har två sängar. Jag har två sängar, fan. Hur många fler behöver wool. Vi? Vi är fyra personer, så jag har tillräckligt med sängar till alla. Det är en pajare redstone nu. Nu är ena dörren öppen. Jag har pajare redstone. Mm. Jag bryr mig inte om ena dörren öppen. Det var fel. Du kan stänga, menar du väl? Mm. Men vad loot här inne var då? Vet inte. Eller kist. Eller är det de stora kisterna? Ja. Oh, nu är det nog dag. Nej, jag ska kolla. Jag tror inte det är dag nämligen. Men vad fan, jag gick och la mig nyss. Ge mig en säng. Oh, ja. Fan, det har jag ju på mig här. Men vad fan trycker jag på T för? Så, här. Ta en säng. Tack. Fast i mitt texture pack så. Vem fan är det som har kastat dirt här? Nu blir jag... Inte jag. Okej då. Jag är utomhus. Oh, då var det nog Rasmus. Vet du vad vi kan göra? Jag gjorde det innan. Jag tar alla bokhyllan här så vi har något att läsa på kvällarna. Det var smart. Carl, håller du på att förstöra världen? Nej, vad ska jag? Varför lämnar du Carl? Hej. Hej. Okej, varför det? Jaha, det var någon som ringde honom. Ture, vart är du på väg? Kom. Gå snart någon. Jag snor bok. Jag snor böcker. Du snor bokhyllor. Då försöker jag hitta någonstans där man kan bo under tiden. Jag springer åt vänster, så att så fort du kommer ut så går du åt vänster, så får vi se. Okej, jag går in i ett stort hål till vänster. Okej. Ja. Jag ska bara ha den här...